Jag trodde att jag skulle dö typ. Det kändes inte meningsfullt. Och den här dagen så ändrades allt. Vet du om att den där ångesten du känner, den finns till enbart för att du ger den näring? Mm. Ät nu din lunch, Gösta. Du är en stämgaffel. Och den ton som du slår an, det är en ton som vi alla andra stämmer in oss i. Wow, nu fattar jag äntligen. Det här är fel, det här är inget ålderdomshem. Det här är din sista resa och vi seglar redan för fulla segel. Jag har alltid velat vara kryssningskapten. Så släpp den stela ställningen och rör på dina ben. Kom igen! Vänner ska måna och sin toffla här för att han fastnade där med sina hängslen. Du ska vara vår steamband, du är en wondernurse. Så släpp den där tvättkorgen där, vi vet vilka vi är. Kall och kan man få sig en konjak vid sidan om. Det är nog vajsing med glasögat. Var lugn, jag rättar alltid till dem. På väg mot ett väg.